Är det någon som lirar sax som, eller tvärflöjt som kan köra lite C-dur? På film. Ah, ja, kommer det så kommer det. Jag hör hur de vaknar på gatan där ute. Hur de trampar och skyndar sig bort i förmiddagsregnen som jag har låst ute. Hos mig är det bona och gå. Klockorna klämtar med kloka förslag. De menar man måste, men nej. Jag vet att det borde vara onsdag idag, men det är söndag i sängen hos mig. Bryggaren puttrar, jag dukar en bricka. Det blir smulor i sängen än sen. Sjukintygspapper som borde man skicka, men imorgon är jag botad igen. Och ringer de nu, ja då svarar jag väl. Men hur de än manar så nej. Jag vet att det borde vara onsdag idag, men det är söndag i sängen hos mig. Yeah. Ja, jag vet att det borde vara onsdag idag, men det är söndag i sängen hos mig.